Ja, nu ska ligga katten där uppe och ligga där i flera timmar. Nu ska jag kalla på henne och se om den kommer. Morsje, nu har du legat där uppe hela dagen. Nu får du komma ner om du ska ha goje. Ska vi se om den kommer. Det var en håll, ser du. Morsje, kommer du? Kom nu. Jag behöver ta sån tid. Sov du så hårt som du inte hörde? Jag kommer. Får du ont där? Så gott. Tvärt det. Vem? Och det. Sen är det slut i rutan. Hälsa och säg hej till Otta. Måste slicka muschen.